plusen flaskhalsar. Först och främst, det är självfølgelig flinkare och ekosälg mer än vad du kan producera i flaskhalsen. Så vi gör en kapacitet i flaskhalsen av 10 enheter per timme. Det är inte lurt att sälja 11 enheter. Okej, för oavsett, eller din produktion är begränsad per den flaskhalsen. Så därför har du en gräns att du kan gå över den capacité av flaskhalsen. Et après, tu peux aussi prouver au enclair au your enclair processeur et flaskhalsen. So visuel en velle technisk upgaven som är faktisk flaskhalsen, det kan vara lurt och förbättra produkter slik att när det kommer på flaskhalsen uppdrag är enklare än det kunde vara. Så där är det typiskt. Andra ting att visst du har en flaskhalsen, det är bättre att placera den i begynnelsen av produktionskedjan. Slik att du kan lägga buffellager och att flaskan kan inte sluta eller de andra procedurer. Andra ja. Så det är att flaskan ja, hvis du har en väldigt låg kapacitet, du kan sätta i begynnelsen så efterpå du har en del buffellager och du är färdig med eller procedurer. Så där är det ett lösning. Si du gjorde på motsatt sida, hvis du har flaskhalsen på slutet, du ska bygga upp ett skickligt stort buffellager för att den, så du ska vänta hela tiden. Samma ting, hvis du har en processeur som ger dålig kvalitet, det är bättre att placera den för flaskhalsen. Flaskhalsen ger tempo. Okej? Okay? För exempel, den säger att du kan producera max 10 enheter per timme. Hvis du producerar 10 enheter per timme och efterpå du har 10% som är dålig kvalitet som kastas, det menar att du producerar faktiskt 9 enheter. Samma ting, du placerar den dåliga kvalitetsprocessen. Så därför du startar att producera med 12 enheter per timme. Du kastar tout pour une dålig kvalitet. Men som heter på du har oavsett ett flaskhalsen med en kapacitet av 10 enheter per timme. Därför ska du stå fortsatt à 10 enheter per timme oavsett du har samma pourcent pour mille of enheter som må kastas. Ok, det är väldigt vanligt som vanligt. Du har en échelle of processor för att bygga upp det vanligtvis. Det fungerar sans ou bra en den, så ou bra du, så vidare. Och självfølgelig, hvis du har forsinkelse i tidlig ledd, du kan få negativ konsistens for hele prosessen, spesielt hvis du har ikke noe buffelager, det er typisk. En annen ting som er veldig viktig å forstå, at det er en variasjon i nyttidsforbruk for en oppgave. Hvis du tenker for eksempel på reparasjon, eller på produksjon, du vil produsere noe, ou du tringles cru, so du screw d'une drague derrière au screw endel, il va dire. Ou avait-il du mot go, du mot stop for un screw esque d'état, c'est frugal, merci pour produire un éther, vis du mot go, vis du mot un. Extra utstyr än visst du kan stå fortsatt. Så där är det helt vanligt. Det är också väldigt typiskt i reparation. Visst du vill byta däck, det går väldigt fort vanligtvis. Men si visst plötsligt du har en väldigt gammal bil med massa rust. Därför det kan ta plötsligt mycket mer tid. Så där är det typiskt. Så du måste tänka
at kapacitet per timme är icke känt och konstant. Det kan variera. Och där är det ett stort problem också att tackla variation inom tidsförbruk per arbetsstation. Très vanlig typ orsaker till att itelsen är reducerat. Flaskhalsen är ödelagd, verkar inte, så vi har ett processus som stoppar och därför har vi, som det är flaskhalsen som ger tempo, har vi ingen procedur överdelad. Så vi ska först bruka buffer, vi ska nu bufferlager och ett frikoblingslager och etterpå har vi ett trouble väldigt fort. Ja, visst vi är ekonomer som kommer in flaskhalsen, självklart som det är flaskhalsen som ger tempo, plötsligt vi ska reducera itelsen i hela produktionskedjan. Så det är väldigt viktigt att flaskhalsen producerar 100%. Visst den producerar icke på 100%, du ska minimisera itelsen i hela produktionskedjan. Så tänk igen att flaskhalsen ger tempo av hela produktionen. Så flaskhalsen är blockerad. Väldigt nästa produkt är inte där eller att lägga in plats manglar. Okay, så den är blockerad och du är inte lägre. Så det är bara att läsa. Så vi har tre måttar för att jobba på skrivningssystem. Drum bits, lite som på de gamla båtarna. Vi har en rytm, hastighet, en tempo. Vi följer en tempo som en drum beat. Och allt är baserat på kapaciteten av flaskhalsen. Okay? Så det är väldigt vanlig mått att jobba. Vi kan också bruka en buffer för flaskhalsen för att slippa att, som sagt, vi är ekonomer som kommer in flaskhalsen. Därför är proceduren ska sluta för att förklara det. Det som sagt tidigare med dröm, det är flaskhalsen som ger tempo, det är en drömbit. Och visst, vi har tänkt på en pulssystem som en lin. Ja, så är det plötsligt salg som träcker produkter till flaskhalsen för ny processing. Så det är lite, det fungerar på en annan mått. Så det är mer en rop än en dröm som en dröm plus en push-system. Vi ska tänka först att tidsbuffer för säkerhet flaskhalsen inte slutar. Okej, så idén att vi har nog tid för. Men vi kan också ha andra tidsbuffer för att säkra att produktionen går rätt. Så där har vi en exempel, produktion av en produkt sammansatt av tre komponenter. Så vi har komponenter 1, komponenter 2, komponenter 3 och där har vi flaskhalsen constraint R. Så varje komponent är baserad på råmaterial och går fler för production trim. Och som sagt, flaskhalsen är tredje processor i komponent 1. Där. Okej, så vi har all den här tidiga produktionen som det är bra. Ja, så i flaskhalsen är passat, så efter flaskhalsen
idéerna där att gå så fort som möjligt. För visst du har högst kapacitet, så du må inte missa tempo, no, du må ha som på en måte flaskhalsen är högst rytm du kan få i produktion. Visst, selvfølgelig, etter flaskhalsen du mister tid, da det et trøbbel. Derfor at det er veldig viktig at komponent 2 er ikke forsinket, fordi hvis den er forsinket, du skal enda mer saktere eller proseduren som kommer etterpå. Så det er veldig viktig for oss å sikre at vi følger tempo fra flaskehalsen. Så derfor vi skal etablere en tidsbuffer, en frikoblingsbuffer av komponent 2, før assemblingen. Så vi for å sikre at på arbeidsstasjonen assembly 1, du skal jobbe til 100% uten trøbbel. Og vi skal gjøre akkurat samme ting fordi vi vil følge tempo fra flaskehalsen. Så der har du. Vi har laget to timbuffer for å sikre at vi eller fra den der, på en måte, du kan ta din tid. Fordi uansett, det er den som bestemmer hva er tempo. Etter den, eller tempo, må være så fort som mulig. Fordi hvis du går, ting går saktere enn på den constraint, mister du tid. Du kaster tid. Så derfor, du må sikre at disse to arbeidsstasjonene 1 og 2 virker så fort som mulig. Og derfor må vi ha et sikkert lager, fordi den uansett, det er ingen point å ha en assembly tidsbuffer der, fordi uansett, det blir den som bestemmer tempo, så det blir ingen grunn av det. Ok, så første person er en gateway. Så en point kan selvfølgelig være en divergenspunkt. Så vi har også en del kontrollpunkter. Så hvis du går tilbake, der er det forskjellige produkter. Du kan ha selvfølgelig første person etter en gateway. Divergenspunkter er som produkt som går til flere parameter. Vi har når vi assembler, så etter gateway. Vi skal også få selvfølgelig buffere. Det kan også være ulike størrelser. Der er vi. Ingen regneoppgave. Vi er ferdig. Lykke til eksamen den 26. mai. Ferdig.